heter Astrid Göransson och det här är min arbetsplats. Och jag är konstnär och har varit det hela livet. Jag jobbar ju mycket utifrån idé och berättelse. Berättelsen är viktig. Att man blir berörd. Ja, att det väcker frågor. Om inte jag har för bråttom och blir färdig, då finns det liksom i de bilderna jag gör. Kan det vara en process om man vet vad det ska bli på slutet? Alltså det här att inte bestämma sig, det är ju ganska så smärtsamt. Men jag jobbar rätt mycket med tveksamhet. Jag ställer frågor till lerklumpen. Och om jag gör det när jag håller på med min skulptur då, då tror jag att det liksom samlar sig i den. Om jag ska göra den hunden och den ska se ut så. Och så är det bara liksom en färdväg till, ja, nu var den klar. Då blir den inte så kommunikativ. När det ska göras strålningsbehandling på ett cancersjukt barn och föräldrarna får absolut inte vara med, då hade någon kommit på detta. Att bara ett rep och hålla som går genom dörren ut kan fungera som en slags bild av en trygghet. Liksom. Jag frågar ju människor också om de har någon tatuering. Det var så att Örjan, en kompis, när han blev läkare på 80-talet, så frågade vi ju alla hur är det liksom när man gör obduktion. Och då så sa Örjan att man är så mycket biolog så att det är inte så farligt. Men när de har en tatuering, då kommer historien igång om den här människan och just då kan det bli jobbigt. Det tyckte jag om, att man inte bara var en kropp. Utan att tatueringen berättar någonting. Det här lilla torget utanför heter nu Linda Bengtssons torg. Genom att det är en platsbeskrivning så beskriver den det fantastiska jobb Linda Bengtsson gör som sjukvårdsbiträde. När man är nära så är det bara lite olikfärgade stenar. Men när man åker upp på översta våningen, då är det Linda Bengtssons tatuering man ser. Efter en väldigt svår operation och ingen kanske riktigt trodde att hon skulle klara av den. Och hon kunde inte tala när hon vaknade upp. Och då kom doktorn med en griffeltavla och undrade vad det var som gjorde att det hade gått så här bra. Och då så skrev hon med lite darrig hand Billy och Robin och hennes två pojkar. Så tänkte jag, Billy och Robin måste få vara med på sin griffeltavla. Går det att upprätta ett samtal med bild i en sån situation som på ett sjukhus? Man har en del att tänka på. Funktionen av detta rummet och vem är där? Vem är det som kommer att möta bilden liksom som jag ska göra? Att den skulle kanske stå lite grann i vägen.